nummer 8 eller nummer 9. Sådär. Emily undersöker en tredjegradsfunktion och gör följande tabell som ni ser här. Vi skulle svara på frågorna. Första frågan är bestäm f av 0. Så f av 0, det betyder x är 0. Som vi kan se här, f av 0 är lika med 1. B. Bestäm f' av 1. F' av 1, det betyder x är 1. Så vi tittar där. F' av 1 är 3. Så C. Bestäm minimipunktens koordinater. Det betyder att vi ska se. Den går ner enligt här, alltså negativ. Och här är det 0. Och den går upp, där är positiv. Och det är 0 igen. Och den går ner igen då. Så det betyder att här är det minimi. Minimi. Här är det maximi. Så vi skulle titta på koordinaten av minimipunkten. Det ska vara när x är 0 och y är 1. D. För vilka x är funktionen växande? Om vi tittar i tabellen så har vi den här. Här är det. Den varken går upp eller ner. Alltså k är 0 där. Och även här. K är också 0, alltså maximi och minimi. K är 0. Så det betyder efter 0, men före 2. Alltså mellan 0 och 2. Men 0 och 2, de inte ingår. Varför? Därför är de varken växel eller minskar där. Avtar. Okej? Okay? Inno då. Vad säger den? Är f bis 2 större än, mindre än eller lika med 0? Motivera ditt svar. Okej, här är 2:an där. Ser ni att det är maximi? Så ni har lärt er. Maximi är alltid mindre än 0 när det andra derivat.